Vad fan är bingo på en sån här körare? Jag har 69 000 kvar. Jag vet inte om det är mycket eller lite. Även, det är en liten triangel vid 3000 pounds. Jag misstänker att det är det som är inställt som bingo på denna. Ja, min bingo säger 0 här. Så det... ja, 0 är indeed bingo. Fast kanske inte riktigt den bingo du letar efter. Nej, lite så. Den är inte inställd till någonting, antar jag. Så det är väl därför. Och det göra själv. Mm. Man ställer in bingo. Jag ska bara veta själv. Om man gör det också. Liksom. Det är ju den detaljen. Det är ju bara plus på precis bredvid. Jag råkade en gång ställa in bingo på F-18 till att det var 10 000 eller 100 000. Och då fick jag höra bingo relativt fort, kan jag bara säga. Är Sukumi i drift, eller? Det beror på om banan ser ut som en schweizerost eller inte. Ja, jag får väl ta oss en titt. Jag kommer vara tvungen att starta från taxibanan på Gudauta med min Saber i alla fall. Jag ledsnade lite på att pröva dogfights med L39, så tänkte jag att jag tar ett flygplan som faktiskt var gjort för att åtminstone slåss i luften och inte på mot sig självt. Sen så kommer L39ans beskyddare antagligen att vara väldigt irritabel på mig för det uttalandet, men det får han vara. Jag vet att han tycker om Sabern så. En funktion jag faktiskt skulle vilja ha i DCS, vet du vad det är? Eller väldigt mycket jag skulle vilja ha i DCS, men om vi säger realistiskt kan faktiskt möjligtvis bli implementerat någon gång. Unlimited guns. Det vill säga vapenlast är begränsad, men guns, interna guns är oändligt. Hur kan jag reparera ett flygplan då? Via communicationsmenyn. Men du måste stänga av det först. Ja, FCD-planen måste stängas av, annars kan du inte... Det gäller väl de andra också, problem. Nej, Viggen... Eller... Ja, just det, reparation. Jag tänkte på omladdning. Reparation behöver man stänga av dem, vill jag minnas. Ja, men för fan. Jävla schweizerostbana. En B1 har varit där, du får ta taxibanan. Ja, men den är ju inte rak där, vet du. Pröva Gudauta då. Gudauta har dessutom jaktskydd på. Så du försökte landa Sukumi, eller hur? Yes. Men ta Gudauta då, så täcker jag dig från luften med min flygande Wonder Machine. Men tänk på att du kommer behöva landa taxibanan på Gudauta också i sådana fall. Okej. Okay. Men den är rak och går jämsides med startbanan. Den är lite kortare, men den funkar. En Hornet borde inte ha några som helst problem att stanna på den sträckan i alla fall. Jag har ingen Hornet, men... Ja just det, du har en F-15. F-15 borde i och för sig inte heller ha sådär jättestora... problem. Du har ju en stor jävla luftbroms som du kan använda vid behov. Jag har dock dåliga nyheter. Gudauta kommer att bli väldigt trångt snart. Vi har inkommande. Åtminstone 3 F5-or, kanske mer. Ja, jag har 0 bränsle kvar så att det är inte så mycket att orda om. Okej, jag försöker hålla dem borta så långt jag kan. Ska jag bara få syn på dem också. Problemet är att när det kommer till manöverbarhet så är F5-orna dessvärre rätt duktiga. Där! Okänd kontakt klockan 12. För head-on så behåller vi guns. Det känns Fox som att... 3. Kontakt, rakt fram, närmast så fort. Det fällde någonting, antagligen bränsletank. Vi går head-to-head. Då... Fox 3. Shooter slår över till robot. Vi fick en C101 i alla fall och det är jag evigt tacksam för. För av alla flygplan jag har här omkring så kan de ställa till med risiga problem. Där är F5-man igen. Woo! Let's do the Topper Harley! Ah, feck. Oh, det var nära. Jag har blackat ut, men det tar kortare tid att återhämta sig från det i F-86 än i... Viggen. Så där har vi oss tillbaka igen. Och vi går ner. Befinner du dig på däcket, Airfix? Ja, jag är på final nu. Du har en F5 bakom dig. Jag är på väg. Påminner mig att jag ska ha en weapon selector som är väl tillgänglig så att jag slipper byta mellan de olika i framtiden. Fun fact, jag... Okej... Vad har jag missat för någonting? Varför... Alltså jag har ton, jag har bara inte... Ah, det var G-limit antagligen. Jag fick signera. Och stup. Flash! Jag fick F5-an med en robot. Han fick smaka lite sin egen medicin. Ska vi lätt gå ner och bara gå ner på eller? Ja, visst. Jag tror dock det finns en annan F5 här omkring, för jag såg precis en launch transient som jag inte tror är min. Airfix, om jag dyker ner, kan du spotta lite åt mig och se om du kan se honom? Nej, du har ingenting bakom det eller vad? Gott så. Men jag har en F5 på radarvarnaren som... Jag försöker tvinga ner honom så att han ska vara lite mer social på vår höjd, men... Shooter? Ja? Varför flyger Tornados uppe vid Krimhalvön? Varför gör de inte det? Där! Jag ser dem! Där. Han ser ut att flyga åt fel håll. Ja, då får han göra det. Han och jag kommer mergea och det finns inte så mycket att göra åt saken. Unable to comply. Måste man stänga av FC3-planen? För att ladda om? Ja. Det räcker med att du stänger av motorn. Ja, fast allt det andra är ju liksom bokstavligen en knapptryckning bort, så... Där har vi dig. Det finns en B1 på väg in mot den av flygplatsen här. En av dem... Vilken av dem? Jag tror. Jag vet inte vad jag är. Jag bara sitter och tittar på honom. Box 2! Jag tror det är fel vinkel. Den där roboten kommer inte spåra. Ja, vi kommer förlora en flygplats här alldeles strax. Det är lugnt. Vi har förlorat dem förr. Vi kan förlora dem igen. Hur länge man kan landa på taxibanan så. Ja, vissa kan ju det. Där dök han ner. Där har vi dig. Den här bombfällningen vill jag se. Är den mot Gudauta? Jag tror jag ser honom. Ingen aning, alltså jag har ingen aning vilken flygplats det är. Jag ser någonting som är på någonting stort som är på väg in, och i sådana fall får jag väl helt enkelt bara... alltså den här flygplatsen är redan sönderbombad. Där, jag ser dem. Ja, snart släpper han. Där åker bomberna iväg. Jävlar vad mycket bly där är. Fan! Jag missade! Vi får se om F-86 han kommer i kapp en B1. Vad tror ni? Heads down, Airfix. Det kommer mer bly på den där. Jag ser det. Och jag fick iväg lite skott mot honom, men vi får se om jag kan jaga kapp honom. Ja, det är som flyger bakom där. Ja, den där jäveln. Ja, vi får undvika vår brutala hämnd för tillfället och se om vi inte kan plocka en F5 till istället då. Det vore kul att... Är du som ligger bakom F5 eller F5 som ligger bakom dig? Vad tror du? Liksom, har du en spekulation på ämnet? F5 lägger bakom dig. Ja, det är, alltså F-86 finns inte i det här scenariot längre, utan det finns bara en F-86 kvar och det är min. Ja, men jag känner inte igen flygplanen inte. Skandalöst, du borde kunna dem utan till. Aha. Är du som sprayar fritt ut i luften där? Nej, det är det inte. Jag ligger väldigt lågt och försöker få F5 att anfalla Airfix istället. Nja. Oj, där drar luftvärnet igång. Ja, luftvärnet får också gärna göra sin del av den här. Jag vet inte ens hur mycket bränsle jag har kvar, så jag är liksom lite panikslagen över tanken över att motorerna kommer lägga av snart. Kom igen. Ja, det är ingen direkt bakom dig i varje fall. Nej, problemet är bara det att den här F5 kan retaina energy på ett sätt som inte är realistiskt, så jag kommer inte kunna plocka honom nu. Nej, det är det. Man kan inte slåss mot de här AI-flygplanen som man skulle slåss mot dem om någon Alltså efter den manövern så hade F5 blött bort sin energi. Så enkelt är det bara. För han använde inte riktigt zoom and boom. När jag ligger i en 9G-sväng med en F-16 har en F-4 som svänger innanför mig. Mm. Tycker du att det är orimligt alltså? Ja. Alltså AI:n fuskar. Det finns egentligen inget annat ord för det. AI:n flyger dels bortom flygplanets egna begränsningar. Ja, han tycker de kunde snygga till det lite grann, men det ska de väl i och för sig göra i och med... Det ligger på deras väldigt, väldigt långa lista över saker att göra. Där kommer den här femma till. Fan också. Ja, alltså han flyger förbi dig nu på vänster sida. Upp, jag upp, vet. Upp. Jag har inte tillräckligt mycket motorkraft för att jaga honom. Jag låg in för att sakta ner och komma in för landning. Som sagt, jag vet ungefär... Ja, just ja. Där är min lilla Hawk som jag placerade ut för att... fånga folk som flög åt fel håll. Den där F5 måste vara skitsur på mig, därför att jag sitter bara här och vibar i en väldigt långsam sväng. Det är lite nachthexen över det hela. Oh. Du, när betan körde så fyllde de andra bomberna igen de tidigare kraterna, så det är okej att landa på startbanan. Jag tror inte jag vill riskera det, tack ändå. Jag tror att jag landar på taxibanan i alla fall. Oh. Snorarg F5 där uppe som bara nej, du ska inte landa. Han kraschar. Rätt åt han. Alltså du landar på den taxibanan du. Ja, jag hade tänkt det. Oh, fan. Jag inser precis, jag trycker in en knapp och vet inte om det är mina hjulbromsar eller inte. Hastigheten verkar ju minska i alla fall. Ja, den verkar ju det, så vi fäller in våra... de där. Det kommer bli intressant att se hur mycket bränsle jag faktiskt hade. Nej väl. Det kommer, jag lovar, antingen så kommer det vara typ 90% och jag har inte slösat bort ett dugg. Eller så kommer det vara typ 10% och jag har inte en rätta som är på ingång och tänker troligtvis smita dig. 101-erna är jag inte lika orolig för marken, för de har inte lika bra kanoner. Okej. Okay. Jag får säkert ångra att jag sa det, men... alltså 101-orna är mycket mer farliga i luften än vad de är på marken. F5-orna är lite annorlunda därför att de har två 20mm kanoner. 101-an vill jag minnas har en kanonkapsel med bara en. Dessutom så är 101-orna mycket långsammare också, vilket gör dem inte lika mer sårbara för luftvärnet. Det kommer ju bli nya skjuten av luftvärnet där nu. Ja, som sagt, C101 är... Den är tillagd för att ge lite balans. Om man underskattar den så kommer den att skjuta ner dig. Men om man... Har de inte tankat om dig ännu, Airfix? Jag blev precis tankad, men jag vet inte om de kommer att... Alltså motorn på den här C101... Jag hade 68% gun ammo kvar. Och 66% bränsle. Jag var alltså helt okej med att flyga ett tag till. Request refueling. Han drar upp nu så hinner. Request rearming. Där sköt de ut sig. Copy. Nej, jag tänker faktiskt passa på och få lite påfyllning. Så, nu. Just det, har ni sett den här bilden på internet där Walmart no longer sells handgun ammunition. This includes, but is not limited to, 40mm, 45mm, 223mm, 357mm. Och så var det någon person som svarade liksom med shall not be infringed. Så svaret blev, vart vill du ha ditt kustartilleri? Mm. So far so good. Rearming complete. Rearming complete. Är refueling också complete. Fan vad snabbt det gick att ladda om den här Sabern. Eagle. Du kanske inte hade 21 000 pounds med bränslen skulle i först. Nej, det hade jag faktiskt inte. Det är liksom det som är poängen. Men ändå det är ändå lite underhållande att notera skillnaden i turnaround-tid. Ja, men jag hade lite strul också. Han ville inte ladda om förrän jag hade stängt ner helt och hållet. Stennis sköt ner en B-52. Strategiska bombflygen måste vara pist. Nej, men sen jag fick reda på den där regeln om att flygfält regenererar varje timme, då ställde jag in beterna. Och dels att de får en airstart, men också att de... det finns ett gömt Hawk-batteri som helt enkelt skjuter ner dem när de är på väg för landning. De får aldrig landa i fred. Men det där lilla Hawk-batteriet fortsätter bara skjuta ner eventuella flygplan som ska landa på den där basen. Så parkeringskaoset på Sochi borde vara löst. Saber 1 ser 2 fallskärmar och tycker att det är inte någonting jag borde skjuta på. Det beror på om du feel like a, look like a war criminal. Har någon sagt till dig att du är alldeles tondöv, Erik? Nej. Men vissa saker vet man själv. De där 2 bränslemätarna i Hornet, är det tank och internal eller vad är det de nu kommer någon och ska strafa mig här mitt i alltihopa. Nej, det är bara jag som ska visa Saberns magnifika överhöghet. Ja, jag fick en jävla massa F5-pulser samtidigt. Då kan det vara så att F5-erna har spawnat och indeed kommer för att skjuta ner oss alla. Ja, då fick jag lite panik där och sabbade flygplanet. Vad är det för någon dag idag? Tisdag. Tack. Nej, när man är arbetslös då kan det ju hända ibland att man glömmer bort vilken dag det är. Men när det börjar hända när du jobbar, då har du varit hemma för länge. Ligger någonting i det? Det är liksom, varit hemma i över en månad. Jag ligger din klockan 6 nu, Airfix. Jag vet. Fox 3. Skjut du för hjärtans lust, jag tar det som blir över. Jag har visuellt på flygmaskin som du skjuter på. Det finns en till här. Shooter kollar så att den har valt guns. Jag ser om... jag håller utkik. Helt enkelt. Nej, fel knapp. Verkar inte som roboten ville leka. Vet känslan? Jo, där. Splassificerad. Okej, då tittar jag på den som du inte sköt. Jag jagar... Eller? Rykande längs med kusten, var det han du sköt på? Ja, jag tror inte han själv kombustade liksom. Jag håller ett öga på honom likt förbannat, just in case. Jag kanske hjälper honom på vägen också, inte med en robot, men... skulle jag komma nära nog för att avsluta jobbet med Akan, så känns det bättre att bekräfta det hela än... Fox 3. Han flög fortfarande. Han är avslutad i alla fall. Körskydd 15 500 fot. Kommer upp söderifrån. Shooter kvitterar. Jag ligger lågt i Sochi-viken. Där! Tre kontakter klockan 12. Någon skjuter Akan. Erik, kolla bakom dig. Är det F5 på din sexa? Yes, yes. Jag kommer. Väljer du facklor? Yes. Uppfattat. Jag ska se vad jag kan göra. Box du. F5 fäller facklor, men jag tror det var fel vinkel för en så primitiv robot. Box du. Den roboten går nog bättre. Vi får se. Splash! Jag fick honom. Shooter är Winchester-robotar. Byter till Akan. Här förhöjda. Nu ligger två de... Två flygplan! Ja, två stycken bakom er. Och en framför. Jag tror jag ser en av dem. Jag ska se om jag inte kan svänga in för guns på den här jäkeln. Yes, du har en bakom dig, Erik. Men jag är på honom. 300... Nej. Jag har en framför mig här också. Plocka han som är framför dig, så försöker jag plocka han som är bakom dig. Men jag tappade visual. Vänta, jag har visual på dig i alla fall. Så vi får se. Och 3. Bra skjutet. Där ser jag någon bakom mig också. Ja, det är jag. Ja, han sköt, det var en som sköt en robot. Ah, han sköt den mot mig. Eller nej? Ja, någon sköt han mot i alla fall. Jag vet inte fan vem man sköt mot. Nej, han stiger, han går mot dig. Men jag kan inte följa honom i den stigningen. Det väntar vi får se om jag inte kan försöka få lite... Nej, jag kan inte. Han går i... Oj, förlåt. Det liksom bara dök upp någonting i mitt synfält. Jag tänkte liksom, han var närmare än vad jag trodde. Såg inte att det var... Jag kan inte ligga stigande så rakt uppåt i alla fall. Jag kan faktiskt inte heller stiga så. Jag har en F-15 liksom. Ligger de lågt eller högt? Den här blev en raket. Fan. Som sagt, fienden nåddes negativ energi. Inte negativ energi. Behållning av energi är ett jävla gissel gunfights. Han ligger bakom mig, han ligger bakom mig. Jag går in över Gudauta. Hur går man in i dogfight-läget? Det finns ett, va? Det finns ett, men där. Det är någon av knapparna. Ja, där. Jag tror jag hittade det jag ville ha. Shooter skakar med måttlig success av sig F5. Var är han någonstans? Han är väldigt, väldigt nära mig. Jag går mot Gudauta. Är du norr om Gudauta eller öster, väster, söder? Jag försöker tänka efter. Väster om Gudauta. Rakt väster om Gudauta, precis vid kusten. Okej, jag försöker se om jag kan hitta någon av er. Robot. Lågt, högt. Lågt, mycket lågt. Han bryter, han går ut över vattnet. Norrut, västerut, söderut. Han stiger, han går mot dig. Du borde ha honom bakom dig. Men jag ligger bakom honom, så... Där, nu ser jag er. Är det du som skjuter? Ja, det är jag som skjuter. Träff! Han läcker bränsle. Han försvann från min radar i varje fall. Jag slösar bort typ all min kvarvarande kanonammunition på honom. Eller kulsprutammunition. Fox 3. Shooter Winchester. Snacka om overkill. Men jag avslutar den av dina, så då är det bara rättvist att du får avsluta en av mina. Jag tyckte det. Shooter RTB. Helvete. Vad hände? Jag skulle komma åt musen, men jag hade ställt mitt dricksglas där. Ouch. Men det var tomt. Det var bra. Good out of traffic. This is Shooter coming in for final approach. Saber är så jäkla trevligt flygplan. Att till och med Maud tycker om det från Master Arms säger en hel del om det. Han tycker inte om någonting förutom L39. Jag insåg precis att jag flyger förbi flygfältet. Nej, men om Maud säger att han tycker om någonting, då är det faktiskt någonting jag respekterar, eftersom han är oironiskt fullständigt bara L39 eller ingenting. Jag tror han tycker om A10 också möjligtvis, men A10 kan inte jag flyga, så jag kan inte riktigt bedöma den saken. Ligger du över flygfältet nu, Airfix? Yes. Gott så, jag landar. Jag förväntar mig att han övervakar hela den bistra affären. Jag har 5 minuters playtime. Det är lugnt. Jag borde... det här kan bli dramatiskt. Jag har förlorat mitt noshjul. Grattis. Mitt noshjul vill bara fälla in sig. Så det här kommer bli en dramatisk landning, say the least. Jag vet inte riktigt om jag lyckades fälla ut det medan jag låg för snabbt, eller om jag skadade det när jag startade, men... Någonting som plaskar ut i havet utanför flygfältet. Kan ha varit min nakan. Jag sköt ner en tornado. Okej. Det blir ingen go-around på den här. Wee! Vi leker svin här. Ah, ja. Shooter har stannat. Landningen kunde ha gått bättre.